Trängs hårt av en tysk och blir av med bollen med en gång. Tyska försvarare där bryter emellertid Lidholm med bröstet, rusar mot mål, vittar bollen fint till Nacka. Nacka i fint läge igen, skjuter där i mål! Kommer närmare målet. Simonsson tvärvänder, får den för långt ifrån sig och petar den på en tysk. Men vi kommer igen nu, Gren skjuter där, just i mål! Nej! Jo, i mål! I mål, den studsar ut! Tar emot den, vickar fram den till Hamrin. Och Hamrin står och väntar nu på att tyskarna ska anfalla honom. Går med bollen, de kommer så småningom först nu. Och då accelererar Hamrin, håller bollen fortfarande och tränger chefen på. Hamrin håller bollen i alla fall, lekar där till två man. Vi kan se till att du har stupidit i mål! Ja! Oj, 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 oj.